För några veckor sedan så började vi arbeta med en granskning om vad man får säga och inte säga i Sverigedemokraterna med anledning av att många utesluts ur partiet. Och så i fredags skickade partiledaren Jimmie Åkesson ut ett brev till alla förtroendevalda där han meddelade att det från och med nu råder nolltolerans för det han kallar extrema och rasistiska åsikter. Agenda har träffat en av dem som redan har uteslutits. Jag har lagt ner oerhört mycket tid på partiet. Väldigt många timmar som jag har delat ut flygblad och tidningar och skrivit motioner. Och så tackas man på det här sättet. Det är inte direkt roligt. Som gruppledare i Kungsbacka var Mattias From ett av partiets framtidsnamn. När han den här dagen beger sig till fullmäktige är det dock som politisk vilde. Ur Sverigedemokraterna är han utsparkad som ideologiskt avvikande och antisemit. Det var ju en artikel som jag skrev på min hemsida där jag bland annat kritiserade ledningen och den pro-israeliska hållningen som ledningen har i utrikespolitiska frågor. De gick på mig och sa att jag hade sagt saker och att jag hade ställt mig bakom antisemitiska åsikter. Något som inte alls stämmer, utan det var rent förtal. Sverigedemokraterna har problem med både avhopp och uteslutningar. Stiftelsen Expo som granskar främlingsfientliga grupper har gjort en ny sammanställning av hur det ser ut för partiet i kommunpolitiken. I flera kommuner så finns det en situation där människor som har blivit invalda inte längre bedriver sverigedemokratisk politik. Alltså det finns ett antal tomma stolar, förlorade mandat. Lite mer än 10% av de här mandaten som blev sverigedemokratiska, därifrån bedrivs inte längre sverigedemokratisk politik. I valet 2010 fick partiet 612 kommunala mandat. Idag har partiet ingen representant på 81 av de stolarna. Och det är här vi hittar de politiska vildarna. 8 som partiet uteslutit och 23 som hoppat av mer eller mindre frivilligt. Men den grupp som är missnöjd med partiets väg är långt större. Som i Ungdomsförbundet, där många menar att Sverigedemokraterna håller på att svika partiets ideal. Ungdomsförbundet sätter ju nationalismen som den främsta ideologin. Medan man i moderpartiet vill prioritera socialkonservatismen, man vill tona ner nationalismen, man vill bredda partiet. Den starkt nationalistiska fraktionen inom partiet lanserade förra året lite oväntat den palestinska frågan som ett sätt att utmana ledningen, något som inte uppskattades. Den nationalistiska grundprincipen om alla folks rätt till sitt eget land är också viktig. Och därför är det ju många i partiet som också vill att man ska erkänna en palestinsk stat, att de ska få rätt till ett land. Och det är ju, går ju stick i stäv då med personer i ledningen då som har en helt annan uppfattning, som blint stödjer Israel i stort sett hur som helst då, oavsett vad de gör. So basically in this building you are the best allies of Israel, right? I'd say that, yes. För partiet är ställningstagandet för Israel ett sätt att försöka ta avstånd från sina rötter som ju inte bara är nationalistiska utan också antisemitiska. Man ska ju komma ihåg att Sverigedemokraterna har ju en bakgrund som ett antisemitiskt parti och i den rörelsen, och det har traditionellt funnits mycket antisemitiska strömningar som tvättades bort under 2000-talet. När man tvärtom då liksom tog en israelvänlig hållning, och det har kommit en motreaktion mot det nu. Sverigedemokraternas val att framförallt skjuta in sig på att kritisera islam är inte unikt. Den strategin har flera europeiska ytterlighetspartier valt. Och det är också vattendelaren i hela extremhögern i Europa. För här skiljer sig så att säga den nya högerpopulismen från den gamla. Och vill man vara elak så handlar det om vilken, om man ska satsa på antisemitismen eller på islamofobin. Mattias From funderar över sin politiska framtid och över vad som får sägas och inte sägas i partiet. Ja, det är ju så att det är väldigt toppstyrt i partiet. Framförallt partisekreteraren Björn Söder har ju väldigt mycket att säga till dem. Och de gillar väl kanske inte att man kritiserar dem. För vi har ju sett personer som har gjort oerhört partiskadliga uttalanden och oerhört skadliga uttalanden som har fått vara kvar utan att ens utredas. Vad tänker du på då?
Ja, vi hade en person som pratade om arabslödder. Han utreddes inte ens. Och vi har Bollnäs-politiken Per Norling, där partiet ännu inte kunnat bestämma sig för om han får vara kvar eller inte. Jag tycker man ska förbjuda islam. Och den som säger att jag vill fortsätta tillhöra den här religionen som ni nu har förbjudit, vad ska man göra då? Det är utvisning som gäller. Och då har vi Björn Söder, partisekreterare för Sverigedemokraterna här. Välkommen. Tack så mycket. Ja, kommer Per Norling bli utesluten? Ja, det finns ett ärende på honom hos medlemsutskottet. Vi har ju ett särskilt utskott som handhar personärende och medlemsärende. Och där pågår ett sådant ärende. Sen måste ju varje ärende ha sin demokratiska process. Och när det gäller till exempel Mattias Fromm så igångsattes det ärendet i våras och partistyrelsen fattade beslut i september. Så att Per Norlings ärende det kom först till medlemsutskottets kände i augusti. Så att det kommer ut på nästa partistyrelsemöte i november. Vad säger du då som partisekreterare över hans uttalande? Islam bör förbjudas? Det är ingenting som partiet står bakom och jag tycker det är inte ett bra och korrekt uttalande om man är sverigedemokrat. Sen är det ju så att man ska också vara försiktig med att döma enskilda uttalanden utan att man måste titta på helheten. Och det är därför det måste också ha sin demokratiska process och gång för att man ska kunna se om det finns ett ideologiskt avvikande mönster hos medlemmen i fråga. Mm. Men den sverigedemokrat som sa eller skrev arabslödder på Facebook, han fick vara kvar? Ja, det är ju medlemsutskottet som handhar de här ärendena och det är mycket möjligt att det pågår en utredning där också. Så att det kan jag kan inte kommentera i enskilda fall. Ja, alltså det är ju så när medlemsutskottet utreder ärenden när medlemmen i fråga har fått yttra sig, kommunföreningen har fått yttra sig och medlemsutskottet bedömer att det här är en allvarlig avvikelse, då kommer det till partistyrelsens kännedom och då är det också partistyrelsen som fattar beslut. Men vad tycker du om det uttalandet då, arabslödder? Får man säga så som sverigedemokrat? Jag tycker det är väldigt olämpligt att uttrycka sig på det sättet. Vi hörde ju här i inslaget hur vissa menar att ni slår ner fortare på vissa uttalanden och har mer överseende med formuleringar som är nedsättande just mot muslimer. Alltså man måste titta på, man kan inte bara dra enskilda uttalanden ur sitt sammanhang utan man måste titta på den stora bilden av det hela och hur medlemmen i fråga uppträder i övrigt och vad den har för mönster i sitt agerande. Det finns ju människor i vårt parti som är väldigt nya inom politiken och för dem så handlar det om att man kanske inte vet hur man ska uttrycka sig för att inte ge upphov till misstolkningar och så vidare. Och det handlar om att tillsätta utbildningsinsatser för att utbilda människor. Men sen handlar det också om de som är ideologiskt avvikande och det måste man kunna erkänna att vi har ett problem. Och det är inte minst det som Jimmie Åkesson lyfte upp i sin artikel som gick ut eller sitt brev som gick ut till alla medlemmar i fredags. Ja, han skickade ut ett brev till alla 1000 förtroendevalda i landet där han skrev att nu är det dags att städa upp i partiet. Det är nolltolerans som gäller. Vilka är det som ska bort? Vi har ju sett att även om de flesta, den överhängande majoriteten av alla våra företrädare gör ett fantastiskt arbete så finns det tyvärr de som avviker och som egentligen inte har i partiet att göra. Och det måste vi också erkänna och det har vi också gjort och därmed så kommer vi också ta till krafttag när det gäller att utreda de här personerna som eventuellt avviker ideologiskt. Jimmie Åkesson, han skrev ju att det inte finns något rum i partiet för extremister, rasister och rättshaverister. Hur många blir kvar i partiet då? Som jag sa så är de överhängande majoriteten av våra företrädare är väldigt goda företrädare för partiet, gör ett fantastiskt arbete runt om på lokala planet. Men det finns de som tyvärr avviker och som inte har i partiet att göra. Där måste vi sätta ner foten och säga att ni är inte välkomna längre i Sverigedemokraterna. Och då är det bättre att de självmant lämnar, annars kommer de bli uteslutna. Redan nu så står ju mer än var tionde av Sverigedemokraternas platser ute i kommunerna tomma eller innehas av politiska vildar. Hur hög kommer den siffran bli? Vi har ju sett att det har ju minskat om vi jämför med förra mandatperioden. Men tyvärr har vi ju problem att få människor att ställa upp för partiet. Det kan vara olika sorters... man är utsatt för olika sorters hotelser eller liknande. Eller att man har sociala stigmatiseringar och så vidare. Vi behöver ju givetvis fler människor att företräda partiet. Men om ni ska utesluta fler så får man, då kommer det bli fler politiska vildar också på era platser. Det är ju inte nödvändigtvis så att det är personer som innehar fullmäktigeuppdrag som kommer att uteslutas utan det kan vara enskilda medlemmar också som gör sina uttalande på sociala medier och så i andra sammanhang. Frågan är då var gränsen går för vad man får säga som sverigedemokrat idag. Förra veckan så rapporterade Ekot om hur romer diskrimineras på bensinstationer i Sverige. Och då skrev du så här på Facebook.
Enligt en granskning av SR så nekar zigenare att hyra bil vid flera bensinmackar i landet. Det kanske finns en anledning till att det nekas. Istället skriks det som vanligt i Sverige om diskriminering. Vad menar du med det? Jag menar på att det kanske finns en annan anledning till att de nekas. Jag är motståndare till diskriminering, det vill jag ha sagt. Men det kanske finns en annan anledning som jag tycker att journalisterna missar i sammanhanget. Jag tycker att när man gör de här inslagen och granskningar så borde man kanske också titta för en större bild av till exempel att man intervjuar enskilda bensinmacksinnehavare och så vidare för att få en bild av läget och situationen. Jag tycker att man gör det väldigt enkelt för sig när man tar fram diskrimineringskortet och viftar med det direkt utan att man kanske tittar djupare i det här. Men när jag läser det här så kan jag inte förstå det på något annat sätt än att du tycker att det är okej att romer som grupp nekas att hyra bil. Det står där ju inte, utan jag ställer en konkret fråga att det kanske finns en anledning till att de nekas, och det är det jag också tycker att journalisterna borde utreda. Jag påstår inte att det är bra att de diskrimineras eller att jag står bakom någon diskriminering, och det har jag sagt, att det vill jag betona, att jag inte tycker att man ska diskriminera någon grupp, men det jag ställer en enkel fråga. Men att lasta en hel folkgrupp för vad eventuellt enskilda individer har gjort, det är ju att diskriminera. Ja, men det gör jag inte i mitt uttalande, utan jag ställer en fråga till journalisterna kanske i första hand, att det kanske finns en anledning som man borde ta tag i. Jag tycker det är väldigt tydligt här att du ursäktar diskrimineringen. Det är det är väldigt enkelt att tolka det så. Ja, det får ju stå för dig och din tolkning. Jag gör inte den tolkningen, och de flesta jag har pratat med gör inte heller den tolkningen. Men media och journalister kanske gör den tolkningen därför att man kanske på något sätt har en viss mening man vill ha fram ur det jag har skrivit. Du ifrågasätter själva undersökningen? Jag ifrågasätter inget, utan jag ställer en fråga. Jag tycker att man kanske borde lyfta upp mer, att det finns kanske andra djupare förklaringar till varför bensinmacksägarna agerar på det sätt de gör. Jag tycker inte det är bra att man diskriminerar hela folkgrupper och så vidare, men däremot så tycker jag att man borde titta djupare på det. Jag tycker det är en journalistisk miss att man inte tittar på det. Men är det inte precis det du gör när du skriver, när du formulerar dig på detta sättet, att du faktiskt legitimerar diskriminering, legitimerar det beslutet som de här bensinmackarna tog? Nej, jag tycker inte jag gör det. Jag ställer en konkret fråga om att det kanske finns andra anledningar till att de nekas. Och vad skulle det vara för andra anledningar? Ja, det är det jag ställer en fråga om, därför att jag gärna vill ha ett svar, och jag tycker att journalisterna borde titta djupare på detta. Men i och med att romer är en folkgrupp i Sverige som har diskriminerats och förföljts under många år, måste inte du då som politiker ändå ta ett ansvar och uttrycka dig varsamt? Jag tycker inte jag uttrycker mig ovarsamt i det här sammanhanget. Jag ställer en fråga om att det kanske finns andra anledningar till att än bara diskriminering. Det är uppenbarligen så att det förekommer diskriminering. Det vill jag inte sticka under stolen. Men därmed finns det kanske andra anledningar. Det är kanske inte så att i samtliga fall så handlar det om diskriminering, utan det kan handla om andra saker. Det är det jag tycker att man som journalist borde titta djupare. Men om jag förstår det då, är det så att som sverigedemokrat så ska man ta avstånd från all form av diskriminering av romer? Vi tar avstånd från all form av diskriminering, ja. Och det förväntar du dig av alla dina partier? Det gäller alla folkslag. Mm. Vi diskriminerar inget, och vi står upp för allas lika människovärde. När du då ska rensa ut extrema åsikter, då går det ändå att misstänkliggöra personer och skriva på det här sättet som du gör. Jag tycker att jag är ganska klar i vad jag skriver där. Det är mycket möjligt så att det kan tolkas och misstolkas, och då får jag ju också ta det till mig, att se till att man uttrycker sig på ett ännu bättre sätt på medierna så att det inte kan misstolkas. Nu tror jag att man gärna vill misstolka det från vissa håll. Men i och med att ni nu ska ha en tuffare policy, så kan man ju undra då, när du uttrycker dig så där, om du kan vara kvar i partiet? Ja, det är ju inte jag som ska sitta och recensera mina uttalanden, utan det får ju andra i partiledningen i så fall göra. Och så får jag ju acceptera det. Tack så mycket för att du kom hit.